Domsöndagen är den sista helgdagen i den kyrkliga kalendern. Domsöndagen påminner oss om att det inte är oväsentligt hur vi bemöter fattiga, hemlösa, sjuka och andra som behöver hjälp. Namnet på dagen hänvisar till den yttersta domen, då vi möter Jesus som kung och domare. En domare som enligt Bibeln är rättvis och förlåtande.